Phone yet, on this fail. And you fail! Jag fick typ med dem. Typ ja. Jag fick en extra boll. En kombo. Mm, en kristning. Till och med bättre. Eller bakom. Ska vi ha en liten selfie där då? Ja. Hur då? Hur ska vi stå? Ungefär så. Sist raka. Jag tror det. I thought you were gonna get the dragon in. Pretty good. Typ. Vänta. Så. Nu kanske. Så. Nu tror jag det gick. Och så tar jag snäpp på det.